Har du gött det Koffe? Vi ses imorgon. Det där är Marshall Milen. Jag har en varvull! När jag säger att det är under 5 minuter per kilometer tempo. Varvull! Springer med sin pannlampa. Varvull! Skönt. Väldigt äcklig. Den var inte alls god. Fick den på stan. Pepsi Max Mango Flavor. Väldigt, väldigt äcklig. Äpple bajs. Den var väldigt äcklig. Vem fick den? Läsk. Det var sådana Pepsi-folk. Han på Icas bästa. Jag måste smuta på den lite. Fick det, mummelman. Ska du ha Pepsi? Är det det nya nu, Jakob? Istället för icke-skidåkande nationer är det Pepsi-folk. Oj, det är Mordor nu. Ja, vi ska till Mordor. Mordor, welcome to Mordor, my baby. Mormor, welcome to Mormor. Oh, jävlar, det är snart. It's inferno. Jävla sån Halloween-race. Oj, oj, oj. Är Bermuda-triangeln. Halloween, 13-helgen. Alla helgona-race. Då blir öran bokfullt. Är vi örnarna som ska till morgon nu? Ja. Kaka, kaka! Mordor, örnarna. Mormors örnar. Thunderbolts and lightning. Oh shit. Nej, det är blixten slog ner. Blixten slog ner. Vem slog volt? Jag. Blixten slår rätt ner i marken. Din dum jävel. Blixten slog ner. California lurv. Fett lurv. Lurv. Visst är det Tupac. California. Here we come. Come. Jävlar. Upp och ner. Oh god. Det är som knuffas. Jag tänker inte bromsa. Riktigt hade knuffa. Nej, inte ni, alltså. Precis, slutet alltså. Kommer mordörnarna igen. Mordörnarna. Mordör, mordör. Pro, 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 pro. Du menar, det är ju himmels råttor. Hivråttor. Säg aldrig så igen. Ah! Fick jag någon på fall då? Jakob, du kan vara en jävla hivråtta. Yeah. Då ska vi upp i bargen. Ut på motorcykeln. Ja. Kuk. Det är lite läskigt. Tänk, det kommer en zombie ut från skogen då. Tänk så kommer Bigfoot. Nej, Bigfoot. Tänk så kommer Bigfoot. Ah, jag tappar ut från Bigfoot. Bigfoot-bargen. Jävlar, vad snabb man är. Werewolf. Du är werewolf. Vad fan hoppar man så? Vad gör man? Håll in det. Gå! Jag vet inte om man tjänar på det så jävla mycket. Wurja! Gå! Jag kan inte göra det på min kontrollen. Jo, det kan man. Ah, jag kan inte hoppa. Ja, man var tvungen att hoppa. Jag är varghull. Jag är varghull. Jag är varghulf. Varghulf, jag är varghulf. Ah, varghulf. Ljuger. Ja, det funkade ändå. Det funkade snabbt. Jag är varghulf. Det går inte hur den hoppar. Jag har blivit varghulf. Jag har blivit varvulf. Håll in en right trigger och trycka X. LT. Och sen håll in X. LT. Jag har blivit bugmobil. Jag har med bil nu. Jag har blivit en bil. Jag har blivit bugmobil. Så lät jag när jag köpte min första bil. Jag har blivit med bil nu. Har man ju tappat allt här nu. Fy fasen vad det stormar nu på hovet där. Det är när man går ut på klubben. Werewolf! Werewolf! När man har tagit två snabba shots då är man riktigt werewolf! Jaha! Jag hade blivit. Jag får boner! Boner! Fucks me up every time, bitch. Hur kunde Danny dra ifrån mig så jävla långt, den här jävla Mr. Werewolf? För att jag kunde springa snabbare än Werewolf. Shit.
Ha det gött, Koffe. Vi ses imorgon. Där är Nash och Milen. Ja, hej, nu är här. När han säger att han är under 5 minuter per kilometer tempo. Wah, wah, wah. Jag har med sin pannlappa. Wah, wah, wah. Vinner den jävla också. Nej, det är från två håll nu. Har du sett Albert naken? Han har en knöl precis i en gång när jag var ute på så knullade jag någon i röven. Sen så skär jag på ett fäställe. Gissen har Gissen hugs. Family. Family. Familjen framförallt. Kom igen, boys. Bon Dupont. Bon Dupont. Family. Fall Guys inspireras. Nu kör vi, grabbar. Knockar vi alla fucking fotbollar. Skit. Oh, det är Squid Game. Fall Guys. Lyssna, oh. Hej. Ja, ja, ja. Kommer du att köra med weapons? Jävla fucking kul. Då kan vi lägga in Fall Guys gubbar i miniatyren. Fall Guys i GTA. Jag drunknar. Nej, jag drunknar igen. Jag kan inte skriva. Okej, vem av er körde förbi detta utanpå? Nej. Oh, jag fick den. Danny väntar där nu. Men är ni redan klara, era små? Muffy, vi sågs i målet. Nej, du är redan inne. Ja, ja. Vart jag mig i världen vänder med mina små högtänder. Oh, det var en vattenmina. Det kallas för finne, bror. Alltså, vilken jävla bana. Antiklimax. Det var svinkul. Fan. Nej, vad du fick en extra. Walla, walla, walla. Vad tävlar ni om det nästan sist? Så jävla deppigt. Bror. But wham, bam, thank you, man. Okej, alla härliga jävlar som har tittat. Hoppas ni har en fin kväll och att ni slickar. Så ses vi nästa gång. Glöm videon med hela jävla näven och prenumerera på. Så ses vi i nästa video. Ha det gött, din äckliga